Hejsan allihopa, det var det Gretchen här och som ni ser idag så har jag stylat mig för att jag ska på fest. Jag ska på en Mad Men-fest, ni vet den här tv-serien som är så himla populär. Som hamnar med en reklambyrå i New York eller Newark eller vad det ligger på någonstans. Och då har jag klätt mig precis tidsenligt här enligt 20-talet när Mad Men utspelar sig. Det ska i alla fall bli väldigt, väldigt roligt. Och som sagt, ni får gärna ta tips och råd om mig om ni också ska gå på en Mad Men-fest, för det kan ni ha nytta av. Ja, det var väl allt från Gretchen. Tja tja!